Hej och varmt välkomna till en av två konsertkvällar och livestreams här på Musikhögskolan i Malmö. Vi kommer att få lyssna på fyra olika ensembler och de här ensemblerna består av olika lärarstudenter på poprocklinjen. Jag heter Victoria Glans, jag går årskurs 5 på poprocklinjen och jag har äran det här läsåret att få vara studentambassadör. Jag kommer alltså leda er igenom de här konserterna och vi kommer bland annat få lyssna på fantastisk musik, men också så kommer jag intervjua en person ur varje ensemble inför deras konsert helt enkelt. Prata lite om musiken, deras projekt och ensemblen såklart. Jag tycker vi sätter igång och jag ska bjuda in Martin från första ensemblen och Martin spelar gitarr, så vi välkomnar in Martin! Hej, hur är läget? Hej, det är bra med mig. Kul! Ni ska spela lite Jimi Hendrix, eller hur? Jajamän, det stämmer. Hur känner du med just det här? För jag har fått höra att ni är ju lite färre än de andra ensemblen om man tänker just i antal. Ja, precis. Visst är ni tre stycken i kompet och sen en sång? Precis, precis. Så det är gitarr, bas, trummor och sång. Kul! Hur känner du att det har påverkat liksom, att ert beslut i att ta att spela just Jimi Hendrix? Känns det att det har varit någon koppling däremellan eller? Ja, det var det verkligen. Det var typ när vi såg att vi skulle vara, eller för mig i alla fall, så var det liksom första tanken bara, då kan man köra Henrik eller något sånt där, någon power trio grej liksom. Ja. Men jag vågar inte riktigt säga det till de andra. Vänta lite. Föreslår det liksom. Ja. Men så var det, jag tror Ariana för, bara, men vill inte köra Henrik då? Sånger? Jo, ja, precis. Ja. Och då var jag så här, men det ska vi göra. Ja, jag har inte alls tänkt på det här. Skitbra idé, det kör vi på. Vad kul! Så blev det lite så. Ja. Men Henrik då, ni är ändå, det är ändå en typ av musik. Och vad skulle du säga är liksom musikaliskt utmanande för själva musiken som ni har gjort? Är det liksom, finns det något som är utmärkande lite där? Alltså ja, den är typ, det som har varit utmanande är väl att inte modernisera den för mycket liksom, utan mer för att den är ganska så, som andra 70-talsmusik, ganska så flummig typ och rätt lös i både time och liksom i hur man spelar liksom. Eftersom vi bara är tre med så gäller det att spela så mycket liksom och fylla ut. Det är ju inte jättelätt alltid heller. Nej. Nej, vad spännande. Och sen så undrar jag också, vi går ju ändå en, både du och jag går ju musiklärarutbildning, men just nu så är ju du musiker Martin, eller hur? Mm. I det här, den här samben. Vad skulle du säga, liksom, balansen mellan att få spela och musicera och pedagogiken, alltså att bli lärare, hur ser den ut tycker du på poprockutbildningen? Just det, ja. Ja men, jag känner typ, just med våran samben till exempel, det är väldigt mycket så här, det handlar mycket om att ha kontakt med varandra liksom, när man spelar ihop, liksom, eftersom att det är mycket cues och liksom bara att samspel, liksom, man svarar varandra och sånt där. Och det gäller liksom att man är uppmärksam på hela rummet, kan jag tycka. Och det kan man få av liksom, utbildningen liksom, som lärare, att våga ta in alla och hjälpas åt, ja, eller? Men att se alla i rummet. Ah. Liksom, det funkar både som musiker och som lärare, liksom, att man är uppmärksam på alla elever och sådär också, om man är ensemble till exempel. Så. Spännande! Tack så jättemycket för att jag fick intervjua dig. Och då är det dags för dig att göra dig redo för din konsert. Jajamän. Eller er konsert ska jag säga. Ja. Då ska jag hälsa välkomna till första konserten. Och det är alltså ett band, den ensemblen spelar Jimi Hendrix. Och vi ger dem en varm applåd och så säger jag varsågoda. Your back, huh? I can see you had your fun. But baby, can't you see? My signals turn from green to red. And with you, I can see a traffic jam straight up ahead. You're just like.
Thank you.
faces. Yeah, the clouds have all gone to bed. You can hear happiness staggering down the street. Footprints dressed in red. In the sweeping up the broken pieces of yesterday's life. Somewhere a queen is weeping. Somewhere a king has no wife. In the wind low, and it overflows with cotton candy, red and brown.
presentera bandet. Victor Moran på trummor. Jonathan Persson på bas. Och så har vi Martin Lund på gitarr. Och på sång har vi den fantastiska, eminenta Ariana.
I didn't mean to take up all your sweet time. Hey, I'll give it right back to you one of these days. Hey, hey, I didn't mean to take up all your sweet time, baby. I'll give it right back to you one of these days. Hey, say, if I don't meet you in this life, then I'll meet you on the next one, baby. Hey, and don't be late. Don't be late. Då har det alltså blivit dags för ensemble nummer 2 för kvällen. Och det är en ensemble som kommer spela musik av Peter Sincotti, om man ska vara lite så här amerikansk och god. Och jag ska få äran att prata med Sanna som spelar keys i denna ensemble. Så jag välkomnar Sanna! Hej, hur är läget? Det är bra. Ja, är du taggad? Ja, som bara den. Ja, jag förstår det. Det är lite nervigt alltid när man ska spela. Ja, men det är lite pirrigt sådär. Men okej, Peter Sincotti. Eller Peter Sincotti. Hur säger man det, tycker du? Jag tror man säger Peter Sincotti. Sincotti, man ska vara lite amerikan. Ja, precis. Man måste vara lite Sincotti. Ja, men jag fattar. Kan inte du berätta lite mer om honom och hans musik? Liksom, vad som gäller? Absolut, han är en amerikansk sångare och pianist. Mm. Och hans genre är väl egentligen både jazz, rock och pop. Aha. Det är en liten blandning där. Så liksom i musiken så mixar han alla de här, eller är det var för sig lite sådär? Ja, alltså han har vissa album som är såhär jättejazziga och så. Men man märker liksom överlag i hans musik att det är väldigt mixat. Ja, vad kul. Är superkul. Ja, och spela kan jag tänka mig. Kul att göra så mycket olika. Ja. Ja. Jag tänkte på, jag har ju hört tidigare att själva musiken mottogs väldigt bra i ensemblen och att ni var väldigt liksom, kände att alla tyckte att det var kul att spela den här typen av musik. Ja. Visst var det så? Absolut. Ja. Känner du att det har påverkat resultatet, kanske till och med klimatet i ensemblen, när det är så att man tycker om musiken så mycket? Ja, alltså det känns som att vi kom igång väldigt fort för att alla var så peppade och nu kör vi det här. Och även fast det är en ganska så tydlig pianoroll i och med att Peter själv är pianist, så kändes det som att vi hittade något väldigt snabbt. Ja. Allas roller och Gud vad kul, det är så skönt när det blir så att man kan känna sig så bekväm. Och sen tänker jag att du går ju ditt tredje år och vi kan väl också säga det att ensembleverksamheten på Poprock är ju årsöverskridande, så att det är ju alla från årskurs 1 till årskurs 3 som spelar tillsammans. Precis. Så det här är ju liksom din sista ensemble för just det här blocket, om man säger så. Ja. Vad känner du liksom har varit det bästa eller det roligaste med ensembleverksamheten här på Poprock, om du får säga något?
Oj, det är verkligen jättesvårt. Ja. Det är så många olika projekt. Alltså, vissa som är längre, flera veckor. Mm. Och vissa som är bara några timmar, korttider. Så det känns omöjligt att välja. Men alltså, detta projektet som vi gör nu, det ligger ändå lite närmare hjärtat. För att det är så... Ja, det är så, jag har sån tydlig roll i den här ensemblen med pianot och så det har varit jättekul. Det ska bli så spännande att lyssna på. Tack så jättemycket för att jag fick prata lite med dig och nu ska du få göra dig redo för en liten konsert. Ja, tack. Då säger vi varsågoda och vi ger en varm applåd till ensemblen som ska spela musik av Peter Sincali. Cell phone for the 32nd time. Slips into her Jimmy shoes. Perfect pink three-quarter skirts and lilac leather purse. She's a page from W. She grabs the only coat she owns, sprays the room with French colognes. Just that farce. He's sipping on his Veuve Clicquot, sending drinks to movie stars and hoping that his date is hoping that she likes the fat boy dinner show. We ride.
på Kiss. We'll be right back.
they love me all the way, all the women that surround me pretend they love me all the way. They don't really care at all. No. All I can do is rely on my feelings. Home again, I'll find you, and I'll be singing you this song, and then I'll kiss you and remind you I have loved you all. You never know what the next channel will.
you think. Nothing's enough. But how can we keep down the tide when our instincts inside say, why draw the line? Now, lying here underneath the covers, trying to figure out what love is. Got the girls on my dreams, I'll be lucky I met her. Ja, hörni, nu har vi kommit halvvägs igenom denna konsertkväll och jag njuter varje sekund. Jag hoppas ni gör det där hemma också. Nästa ensemble som kommer spela, alltså ensemble nummer 3, är musik. Kommer spela musik utav Bonnie Raitt och jag har fått äran att intervjua nästa deltagare, Edvin Sydmark. Välkommen. Tack så mycket. Hur är läget? Ja, men det är toppen, ja, tycker jag. Du ser glad ut och taggad. Ja, men man är laddad. Det känns bra. Och man, kan du spela efter soundcheck? Och... Ja, men verkligen tycker jag. Ja. Det är bästa förutsättningarna. Ja. Så det känns toppen. Verkligen. Jag tycker det ska bli så kul att höra i alla fall. Men vi kan väl bara börja med att säga att ni är en väldigt stor ensemble, eller hur? Ja, ni har vi. Ju extra deltagare. Ja, precis. Vi har dels ordinarie då, att vi är trumme, bas, gitarr, piano och sång. Sen har vi också massa goa körare från genrefri sång då. Just och det. Mycket internationella studenter. Det är riktigt lyxigt. Kul. Vi är 10 pers är faktiskt. Ja. Det är lagom kanske. Ja, det är lagom. Det är lagom. Det gillar vi. Ja, det gillar vi verkligen. Och sen tänkte jag att du är ju inte bara gitarrist i det här bandet. Ska Nej. Vi hålla på den lite eller ska vi säga någonting om det? Men jag har ju då försökt att sätta mig vid ett klaviatur då och försöka få ljud i det. Och jag har fått ljud i det. Och nu ska jag bara se om jag kan skapa mer magi. Ja, magi. Magi ska jag försöka skapa. Men det har varit jättekul men också väldigt, väldigt läskigt. Ja. Så. Men Bonnie Raitt. Ja, Bonnie Raitt. Country rock. Hästjazz kan man också kalla country. Ja. Men country rock. Ja, men country rock. Hur har det varit att spela det? Jo, men alltså, först så var man ju tvungen att ta på sig lite jeans. Så man känner att man är... Jag skulle ha mina cowboy boots, men de hade jag inte nu. Hatt också. Ja. Men det känns väldigt kul. Ja. Det är väldigt så här... liksom back to the roots, alltså väldigt mycket, alltså inte massa effekter och grejer sådär, utan det är väldigt mycket
om en liksom rockband fast i då södern i USA. Ja. Och du känner dig hemma? Ja, men det tycker jag ändå. Ja, jag uppskattar jättemycket country när jag gick på högstadiet, så det är ändå så kul att äntligen få göra det liksom. Men man kan också säga så här att det inte är första gången du spelar på New Rate. Du går i årskurs 3, och som jag nämnde innan i en intervju tidigare med Sanna, så pratade vi om att poprock-ensemble-verksamheten är årsöverskridande. Precis. Så du har ju gått alla de här åren nu, och det är din sista ensemble för det här blocket. Ja, precis. Men just på New Rate då har du spelat tidigare, och vi vill inte nämna vem mer som har varit med, men det kan vara någon i den här bilden. Det var en väldigt, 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 väldigt duktig sångerska. Okay. Ödmjuk och inkluderande, och kände underbar. Ska föra detta vidare? Ja. Får vi se hur det mottas. Mm. Ja, men jag tänkte då bara, just, vad känner du om vi går från liksom årskurs 1 till årskurs 3? Rollen, alltså inställningen att vara musiker och deltagare i en ensemble. Hur känner du att den har förändrats? Alltså framförallt att man, framförallt att man är mer avslappnad nu kanske. Alltså man är lite mer varm i kläderna. Det är ändå alltså sjätte gången man gör ett ensembleuppspel och sjätte ensembleblocket man är i. Liksom. Mm. Men också att man verkligen liksom vill släppa in alltså alla nya. Mm. Och att man liksom låter dem också få ta plats och göra vad de vill. Också att de ska få vara liksom bekväma och inte för, alltså, göra saker som är jobbigt heller. Men att man liksom lämnar space lite. Alltså, att jag är ganska lugn med att göra annat. Alltså, jag kände lite det med alltså, typ att jag spelar piano nu. Att också liksom få låta Jesper ta lite mer plats på gitarr och sådär. Just det. Mm. Det ska bli jättespännande att lyssna på. Mm. Tack för att jag har fått prata med dig. Tack. Då säger vi varmt välkomna och varsågoda till den ensemble som ska spela Bonnie Raitt-musik. Varsågoda. Sing, cry, shame, get caught playing the damn fool's game. Bad mistake, it's a cry, shame, get caught playing the damn fool's game. Stop and think about what you wanna do. Then take a good look at what's looking real good to you. Think real hard about what it is to see. Is that really where you wanna be? Look real hard alone. See what's going on. It's a fool. To be dragged down by a man. Now there's a lot of jungle, there's a lot of land. To get caught in the middle, you got to take it the best you can. It's a fool's game. It's a fool's game. It's a damn fool's game. It's a damn fool's game. It's a fool's game. It's a fool's game. It's a damn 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 fool's game.
blame. Get caught playing the damn fool's game. Bad mistake, it's a crying shame. Get caught playing the damn fool's game. Bad mistake, crying shame. Get caught playing the damn fool's game. Bad mistake, it's a crying shame. Get caught playing the damn fool's game. I'm blind, but I got eyes to see. Hey, mister, how do you do? Oh, pardon me, I thought I knew you. Would you stand back, baby, 'cause I wanna get a better look. This big man couldn't handle that little bit of love you took. Hey, hey, have a heart. Have a heart. If you don't love me, why don't you let me go? Hey, hey, have a heart, please. Oh, don't you have a heart? Little by little you fade and I fall apart. Hey, hey, ooh, baby, you know I love you so. I told you yes, then you told me no. Oh, my darling, how can you say you should be free and I'm the one to pay? You talk and talk about you and what you need, but sooner or later that love is gonna make you bleed. Hey, hey, have a heart. Have a heart. If you don't love me,
at the child that's grown old. If dreams were thunder and lightning was desire, this old house would have burned down at a long time ago. Make me an angel that flies from Montgomery. Make me a poster of an old rodeo. Just give me one thing that I can hold on to believe in this living is just a hard way to go. A young girl, well, I had me a cowboy. He weren't much to look at, just a free rambling man. But that was a long time, and no matter how hard I tried, those years just flown by like a broken down dam. So make me an angel that flies from Montgomery. Make me a poster of an old rodeo. Just give me one thing that I can hold on to believe in this living is just a hard way to go. Flies in the kitchen, I can hear them buzzing, but I ain't done nothing since I woke up today. How the hell can a person go to work in the morning and come home in the evening and have nothing to say? Make me an angel that flies from Montgomery. Make me a poster of an old rodeo. Just give me one thing that I can hold on to believe in this living is just a hard way to go. Just a hard way to go. Just a little too close. We stayed just a little too long.
messing with no toy. I don't need no baby boy. Don't need to send me no flowers, baby. Well, sending flowers real nice. Way I've been feeling, my heart's been reeling. I need a man that loves me once. I want a man that loves me twice. I want a real man. Real man. I said a real man. Real man. I need a real man. Real man. Well, I've been around the world. I'm a woman, not a girl. Ja, jag vet inte hur ni känner, men jag känner mig så glad och tacksam att få vara här och lyssna på sån fantastisk musik. Jag hoppas att ni njuter där hemma också. Det har faktiskt blivit dags för kvällens sista ensemble. Och den här ensemble kommer spela musik som går lite under genren modern pop. Och jag kommer få intervjua Tom som spelar bas i ensemblen. Så jag välkomnar Tom! Hej Victoria! Hej, hur är läget? Det är bra. Ja, känner du dig peppad? Ja, det ska bli kul. Ja, jag är också jättepeppad att få höra. Men ni spelar ju lite modern pop, eller ni spelar modern pop, inte bara lite, utan mycket kanske till och med. Enbart. Ja, enbart. Ja, enbart modern pop. Det är väl temat. Vad skulle du säga lite mer konkret, eller vad är det vi får lyssna på? Vad bjuder ni på? Det är mycket svensk pop. Mm. En egenskriven låt också, i samma popanda då, som resten av låtarna. Så det är bland annat en låt av Daniela Ratana, svensk artist då, som sagt, och sen så Molly Hammar. Jag har skrivit en av våra andra låtar, egenskrivna låten, och sen så kommer en låt med ett band som heter Little Dragon också. Kul! Och den här egenskrivna låten, har det varit liksom, hur har ni gjort den? Har det varit i liksom samband med något annat? Ja, jag vet ju lite, precis. Vi har ju haft ett samarbete då med produktionskursen här på skolan. Mm. Och då var det ett projekt där vi skulle skriva en låt tillsammans, och sen så
skulle man lite lämna över det till producenten att arbeta med då i någon typ av typ Logic. Mm. Liksom. Och sen så har han då fixat det med oss och sen så har vi komponerat fortsättningsvis med låten med honom också. Vad kul! Så han fick vara med och skriva också ganska mycket och har bidragit supermycket. Så det... Är han också med på scenen? Ja, det kommer han vara. Han kommer vara det? Mm. Wow, vilken liten spoiler vi fick in där. Men det, det är alltid kul. Men okej, du spelar bas i bandet. Har det nu liksom när det är den här typen av musik som kan vara ganska proddad, om man ändå får tänka liksom Daniela Ratana och sådär, det är mycket, mycket som händer i deras inspelning och sådär. Hur har det påverkat ditt instrument? Har du liksom fått tänka om där eller är det liksom elbas som gäller? Eller hur? Nej, jag har fått byta ganska mycket fram och tillbaks. Mm. Fram och tillbaks till också till syntbas då, ja precis. Så, det är några låtar som, nej det är ingen låt som jag inte spelar enbart, det är alltid antingen, det är alltid både elbas och syntbas. Aha, det är mycket att hålla koll på. Ja, jag tänkte på det nyss att det är liksom, jag är mest rädd för att inte byta ljud liksom på det. Att det ska ratta fel snarare än spela fel. Liksom. Men det är väl, jag är ju inte jättevan vid syntbaseriet kanske, men det är superkul. Och du har ju långt, du går ju bara årskurs ett eller bara, men du har ju många ensembler kvar att spela, så du har mycket att... Mycket att ta in. Fler tillfällen med syntbas kanske, hoppas jag. Men nu när det är den här typen av musik då som ni spelar, om man liksom ska göra den här live, hur tycker du att man får den här att bli liksom konstnärlig och liksom musikalisk egen på ett sätt så att det inte bara blir liksom ett covergig? Vad tycker du liksom har varit hjälpsamt för er för att liksom få det att bli verkligen ert projekt? Man får lite ge upp idén om att man ska framföra en version som är alldeles för trogen till originalet, tror jag. För vi har ju alla våra egna DNA och så och våra sätt att framföra den här låten på liksom. Så man måste ju låta det egna komma fram också liksom. Och så har vi arbetat mycket med ljudbild och så. Det är ju otroligt mycket syntar i originalinspelningen liksom. Mm. Och superproddat och mixat till förbannelse liksom. Så vi har ju fått utgå från att vi spelade på akustiska instrument men våran touch liksom. Våran touch, Vad kul. Jag ser jättemycket fram emot att lyssna på er ensemble. Det har varit super kul att få prata med dig lite. Och nu ska du få gå och göra dig redo för ert spel, ert uppspel. Tack så mycket, tack Victoria. Själv. Ja, nu är det alltså dags för kvällens sista ensemble. Och det blir alltså ensemble med modern pop som genre. Jag skulle också vilja passa på att tacka alla studenter, alla musiker, alla ensemblelärare. Tack till Ljud och Ljus. Och jag vill tacka för mig också. Såklart, det här är en av två. Eller som sagt, det här är en av två konserter. Så att missa inte den andra också. Och så välkomnar vi och ger en varm applåd till sista ensemblen. Och så säger vi varsågoda. By my side, when clouds are overcast, you're there. Whenever I'm lost, wake me up again. When I open my eyes, I can't hear your voice, I can't see your smile. It's for sure you've been there all along, right where you belong. Through the darkest maze, stay by my side. Over heaven's rays, ride by my side, Lord. Don't it feel roller coaster ride, these waves, bigger waves, moving with the tide. When I open my eyes, I can't hear your voice, I can't see your smile. I have no choice but to close my eyes tight till I know it's for sure you've been there all along, right where you belong.
dearest, you hear me, this empty room loud. We had long conversations, I miss him so now. Ooh, closer, much closer, you where you belong. We lived and we loved forever. For sure, you've been there all along, right where you belong. På piano har vi Cecily Schmidt. På bas, Tom Regnell. På trummor, Fred Kemberg. På gitarr, Gunnar Granovik. Och mitt namn är Gabriella Gnister. It's amazing. This could be a situation we can't control, and it's a good thing. I've been missing what you're giving. Just a touch and I'm living, living. So kiss my walls if you take them all down. If you so show me all the ways you love me. If it's good, I'll let you in. We'll take it slow. Hey, yeah. Show me all the ways you love me. If it's good, I'll let you in. We'll take it slow. Vi ska få välkomna Kasper upp på scenen. Vi ska nämligen urframföra en låt som vi har skrivit tillsammans för er. Och det här är vår producent som har jobbat med oss med den här låten. Så att, nu får han äntra scenen. Vi är så glada för det. Didn't catch your getaway. I
didn't see it coming. Do you find the light of day? Or will you keep on running? I know that you could hear me say, I wanted this forever. But darling, don't back away. Is it now or never? So easy for you to get away. Said it was easy. Did I leave you hanging? Who could think that I would start to pray? Your lies kept me standing. So easy for you to get away. Det har blivit dags för vår sista låt som heter Ut. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Skulle dö för dig, Gud.
ligger framför mig nu. Det vet jag kan hoppa ut. Känna efter just nu.